shape of you. Det här ska bli så kul. Nu är vi tillbaka i Kärvaryd, Anderstorp. Här bor bonden Sebastian och Petra som var med i Bonden söker fru 2014. 8 juli i sommar då gifter de sig. Och vi är här för att lära dem bröllopsdansen! Bröllopsdansen, den vackraste och mest romantiska av alla. Oavsett vilken dans man väljer. Just för att den betyder så mycket för det par som dansar den. Vanligtvis är det vals man väljer på bröllopet. Och det är det ni ser oss dansa här i semifinalen på Let's Dance förra året. Valsen är ljuvlig och väldigt vacker. Men det viktigaste när man väljer sin bröllopsdans är ändå att den är personlig och känns rätt för de två som gifter sig. Och idag ska vi hjälpa Petra och Sebastian med detta. Detsamma. Hur känns det här? Nervöst och förväntansfullt, tycker jag. Ja, både och. Ja, det ska bli jätteroligt. Mm. Men hur långt har ni kommit i planeringen av bröllopet? Alltså nu är vi mest nervösa för att vi inte är stressade. Eller vi är stressade för att vi inte är stressade på något sätt. Ja. Det säger jag. Ja, jag tycker också att det känns ganska bra. Ja. Gästerna är bjudna, maten är planerad, kyrkan bokad. Ja, utan dans bara. Ja, utan dans. Precis, ja, dansen har vi kvar, men det är där ni kom in i bilden. Därför är vi här. Ja. Hur ska vi dansa då? Ja, vad ska det bli? Ja, vi hoppas att det blir en dans i alla fall. Ja, att det kan kallas för dans. Det ska han se till. Han är väldigt bra på det. Romantisk. Ja. Visa din styrka. Visa er kärlek. Låten som Peter och Sebastian valt är Perfect med Ed Sheeran. Och innan vi åkte ner till Småland så möttes jag och Christian i danslokalen för att sätta ihop en passande dans till just den här låten. Det är en väldigt romantisk låt som passar utmärkt att dansa rumba till. Och Christian satte ihop en koreografi som inte är alltför avancerad utan med mer fokus på känslor och uttryck som jag tror att Petra och Sebastian kommer att älska. Nu är det bara till att börja träna. Och danslokalen, den är redan fixad. Så här tänkte vi att vi skulle vara. Wow. Ja! Så vi har städat undan perfekt lite här. Fin kolv alltså. Jättebra! Kan man slå klackarna i taket? Och så härligt. Så, ja. Ja. Det här ska ha bröllopsfesten också. Ja, precis. Mm. Men då är det ju perfekt. Vi ska ju, som ni förstår, städa undan allt till bröllopsfesten. Men nu har vi ju börjat lite grann att städa undan i alla fall här så att vi kan få plats med den här trevliga kissen. Ja. Mm. Eller ska ni gästerna här och så helt plötsligt så kommer musiken på och så ska ni upp till dansa. Jag är nervös bara jag tänker på det. Ja, men jag med. Ja. Det är vi två. Men det är ni inte när dagen är över för då kan ni det här. Ja, förhoppningsvis. När dagen är över. Eller efter några mer träningspass kanske. Efter detta också. Jag tänker att vi kanske behöver öva lite mer. Men hur mycket kan du om dans då? Jag kan inte speciellt mycket om dans. Jag har gått buggkurs en gång. En gång? Ja, alltså en säsong eller så då. Ja. Och då lärde jag mig bugga hjälpligt. Men sen buggade jag inte mer efter det. Och då har jag ju glömt mycket av det igen. Ja. Har du taktkänsla? Skulle du säga? Ja, det skulle jag säga att jag klarar. Takt, inga problem. Men... det är väl motoriken som kan vara värd i så fall. Jag vet inte hur många buggar på bröllopet här i Sverige. Det är ändå populär dans. Ja. Men en sak är säker att du har, alltså du kan föra din partner om du har gått lite buggkurs tidigare. Ja. Mm. Och det är jättebra. Man får träna på det då. Ja. Det är att lära sig att föra. Mm. Mm. Och du då? Vad har du för erfarenhet? Jag dansade mycket när jag var liten. Alltså jag dansade gammal dans när jag var liten. Men det är ju, ja men typ. Men det var ju länge sedan. Ja. Och vi var ju bara... tjejer, så jag dansar alltid kille. Okay. Så jag är... Du får inte föra idag bara. Men hur gör man då? När man ska planera ett bröllopsdans så här, hur ska man tänka? Hur ska vi göra det här? Vi har valt plats, stället här. Mm. Så det är på redan färdigt. Mm. Så nu ska vi bara sätta rörelser som passar er bäst. Bara den detaljen. Ja, bara den detaljen. Lära lite steg som ni ska programmera i hjärnan, i minnet. Ja. Och sen trollar vi fram känslan, men det tror jag att ni har. Bra! Då kör vi igång! Yes. I Sverige är rumba inte så vanlig på bröllop. Men den här dansen är känd för sin eleganta sensualitet och passion och ses som den ultimata kärleksdansen. Just därför passar den utmärkt som bröllopsdans. Särskilt med en genomtänkt och personlig koreografi. Det här är rumban som vi dansade i början av Let's Dance förra året.
Jag kämpade med att försöka se så där kärleksfull och sensuell ut som man ska i en rumba. Vilket såklart är lättare om man är ett förälskat par. Så just den biten kommer Petra och Sebastian inte att behöva kämpa med. I deras fall är det bara att lära sig stegen. Bakåt, fram, sidan. Ja. Framåt, bakåt, sidan. Ja. Bakåt, framåt, sidan. Yes. Framåt, bakåt, sidan. Bra. Och bakåt, framåt, sidan. Bra. Framåt. Exakt. Titta vad bra. Ja. Jag ska säga att igår kväll så tittade vi på det här klippet med rumba. Så just det här tränade vi lite grann på igår kväll. Säg inte att vi tränar på det, förlåt, som att vi kan det. Nej, men... Handen. Andra hållet. Längta tillbaka. Ställa. Nej, nej, nej. Jaha. Sen släpper jag upp. Ah, förlåt. Jaha, det var den. Det var den nu. Det finns flera olika typer av rumba, var och en med egen rytm och dansstil. Men typiskt för den här dansen är en känsla av längtan, kärlek och intimitet. Här testar vi en ny koreografi inför en inspelning i vintras. En rumba som vi sen la ut på Instagram och som Petra och Sebastian såg med skräckblandad förtjusning. Då visste de ju att de skulle lära sig rumba som bröllopsdans, så de började spontant att smygträna lite hemma i köket. Helt underbart. Jag älskar att de gjorde detta innan. Det visar min sann på engagemang. Om jag skulle gå liksom hoppa fallskärm, då skulle jag också titta några klipp innan. Vad vet du inte? Ja, men det är jättebra. Det är jättebra. Nu ska vi prova en längtande steg. Längta bort, längta tillsammans. Längta bort. Yes. Ja. Okay. Eller också kallas, vad ska du älskling någonstans? Kom hit till mig. Ja. Så. Vi tittar först då. Ja, ni börjar väl att ni är tillsammans. Och sen öppnar kvinna, ni båda öppnar utåt. Petra kommer inte in till rummet på Sundholmslott. Kom tillbaks. Hej. Hej, vad ska du? Nej. Längta bort. Längta tillsammans. Var ska du någonstans? Kom till mig. Där är vi. Gästerna och vi. Gästerna. Och här är vi, vår kärlek. Just det. Yes, exakt. Så båda gör steg utåt. Häftigt. Det ser bra ut. Det ser häftigt ut. Båda gör steg utåt och samlar. Bara skillnad att kvinna kan lite multitaska här och vrida också samtidigt. Multitaska, ja. Okej. Men då skulle du vara med. Jag skulle vara med på... Ja, ni börjar precis. Inte rakt mitt i... Så först är det att när hon går på din höger sida gör du steg ut till vänster. Så du kan inte ta steg till henne på hennes plats. Vilket håll börjar vi åt nu? Spelar du kan vrida henne ut på din höger. Ja. Och hur signalerar jag det så att hon vet att jag kommer göra det? Bra fråga! Du släpper handen här. Släpper den handen, ja. Ja, okay. Och samtidigt trycker lite henne utåt också. Om du trycker det hållet så går hon ut där. Yes! Och dra tillbaks till startpositionen. Nu kan du... Ja, just det. Nej, nu blir det fel. Nu skulle vi ha nu den blir det lite... Så. Ja, så här, vi har vunnit. No, yes, vi vann! Vi gifte oss, älskling. Exakt. Okej, okay, ja, men vi gör om nu. Jag är så glad att vi fixade det. När hon kommer tillbaks så kan du liksom placera också på skulderbladen andra handen. Så tar du därifrån. Just det. Och, då har man hemma rätt. Jag och förstår. Sen för henne lite på andra hållet så hon känner att nu ska jag gå där utåt. Ja, men vi börjar där åt då. Ja, exakt. Börja där. Yes. Tryck ut henne. Fint. Ja, precis. Du ska, ja. Och nu gör du steg höger sida och släpper henne till vänster. Där, ja. Tillbaks. Nu tar du steg vänster och släpper henne till din höger. Och sidan. Och framåt.
Och sidan, jättebra, precis. Vi får fundera hur många gånger vi gör det. Kanske en gång till. Fyra. Yes. Så nu tar det bakåt. Ja. Ja. Och snyggt! Ja, ah, vad bra! Ja, nu är det den. Ja. Boom. Yes, tillbaks. Och andra, tillbaks. Och tredje, tillbaks. Och fjärde, då kan du vända framför honom och lyfta upp dina armar. Och faller. Och faller. Då är fallet. Ja. Då är fallet. Yes, snyggt. Lyft upp vänster ben. Han framåt. Och framåt. Sidan. Okay. Bakåt. Du är inte med dig. Framåt. Du måste ju... Men du går in, du måste bakåt. Gå åt sidan. För... Okej, okay, då börjar vi åt sidan. Ja, men jag tittar på mig. Du ska titta på mig nu. Nej, nu är jag helt borta. Och jag ska älska att du skrattar på det där. Okej, okay, så hur kändes det nu? Ja, det känns naturligt, fast det är svårt att veta vilken ordning man ska... Det, som jag tycker är svårt är att veta, vad ska vi göra nu? Och så får vi liksom ta reda. Därför får vi inget flyt i det. Nej, men det är ju bara... Annars känns det som att alla de här momenten som vi har med på dansen här, känns inte som att jag kommer ha några problem att klara det. Nej, jag på ett snyggt sätt, liksom. Ja, det känns bra. Det känns som att det här kan vi sätta och få det ändå se bra ut. Det känns så. Det är jätteromantiskt. Ja, den passar bra. Ed Sheeran också. Ja. Ja, men alltså, det blir så vackert. Mm. Han vill träna en gång. Ja, jag vill ta en gång till. Ja, du menade, ja, jag tänkte du menade till... Ja, och sen kan vi filma. Jag trodde du menade nästa gång vi träffas. Ja, nej, jag vill gärna att det räcker inte bara med en gång. Så vi, nej, vi vill ta vi kör på bara. Är vi inte fulla där, menar du? Nej. Typ två varv så vi hinner njuta av det. Två varv ska jag gå där uppe. Ja, långsamt två varv. Så det är jättefint. Så alla kan bara, wow. Och det är inga problem med min... Nu måste vi tänka, för jag håller ju på att titta på min... klädsel, jag tänkte ha blå kostym. Men här nere, det måste ju hålla för. Jag går så djupt, jag kan inte... Ja, typ jag går ner hit kanske. Eller ja, kan också exakt. Byxorna. Ja, men du måste se till att ha brallor som håller för dansen. Ja, ja. Det måste vi ha ett krav. Stretch. Kravspecen. Alltså. Du får köpa ett par kostymshorts. Stretch här skrevet. Kostymshorts. Ja. Ja, du tänkte skulle byxorna. Det är så många byxor som har spruckit. Genom åren för mig när jag ska göra något lyft. Jag vet. Varje Let's Dance åker du från tre par jeans. Jag vet inte varför jag tränar. Det är så, ja. Varför jag tränar inte killar i tights? Ja, gissa varför kan jag inte... Har du sett filmen Man in Tights? Ja, det är en komedi. Kan du tänka dig? Var man än dansar på ett bröllop så blir det fint om känslan finns där. Till och med en spontan salsa som den här till en låt som Despacito funkar. Huvudsaken är ju att man älskar låten och att stegen känns självklara, personliga och uttrycksfulla. Sen ska det såklart också kännas kul. Sebastian och Peter har valt den perfekta låten och de har lärt sig stegen. Resten handlar nu bara om att lära sig dansen så väl att de på bröllopet kan släppa tankar på koreografi och bara fokusera på kärleken till varandra. Och det tror jag inte att de har något problem med. Så här såg det ut bara efter 3 timmars träning. Underneath my breath, you heard it, darling, you.
than anyone I know. Nästa gång jag ser dem dansa kommer att vara på bröllopet. Och jag vet redan nu att det kommer att bli fantastiskt. I found the love to carry more.